Jag var på! Vi fick in ett förslag från IK Bresida. Och nu är vi här. Ja, det är ju 100+. Fan! Har ni mer pengar? Behöver en ny målvakt. Har du en idé som kan förbättra världen? Dela den med det vet du på axpeace.se. Bäst idé får 100 000.